Bli inte rädd, Lisa lilla, sa en mild röst. Och när Lisa såg upp stod där en fru så grann att hon aldrig sett maken. Jag är midsommarfen, sa den granna frun. Och jag ska hälsa dig från alla blommorna och be dig vara välkommen till deras midsommarfest här i teppan. Det är så, ser du, att för var midsommarnatt kan blommorna gå och röra sig fritt, alldeles som vi, fast ni människor inte kan se det. Nu dryper jag en droppe vallmosaft på dina ögonlock, så kan du både se blommorna och vara osynlig med på festen. Vill du det? Ja, tack, sa Lisa häpen. Varför ska jag vara osynlig, höll hon på att fråga, men vågade inte, för mormor brukade säga att barn ska inte fråga främmande människor så mycket. Men fen förstod visst ändå vad Lisa undrade. Det kunde ju hända att somliga av gästerna här blev skrämda om du inte vore osynlig, sa fen, för de är alla så små mot dig. Blunda nu. Och Lisa blundade och kände två tunga droppar falla på ögonlocken. Och när hon såg upp var fen försvunnen. När Lisa återöppnade sina ögon fick hon se att alla blommor hade ansikten. Runt om henne på ängen var liv och rörelse, ty alla ängsblommorna höll på att göra sig i ordning till festen. Bredvid Lisa hade en smörblomsfamilj slagit sig ner. Alla barnen åt smörgås och smörblomsmamman hade ett sånt bestyr att torka dem om hakan och kinderna, för de smörade ner sig så förskräckligt.